Jag har uppfunnit en person man kan se som en kompanjon. Det är en intressant ekvation. Jag vill ha kvar absolut. Tänk, jag har gjort likadant. Min låtsas bror är min blodsförvant. Fast ger Amor mitt liv guldkant, så ska han få ett tvärslut. Men vem vet vartåt vägen där, när man har tveksam karaktär. Kan den leda en till besvär, om sanningen slipper ut. Händer detta så kan det få konsekvenser för båda två. Det blir en svårbedömd risknivå när man ska ta ett beslut. Du förstår, en herrgundrander får aldrig användas på fastande mage. Det är därför jag ser till att ha lite saker nära till hands. Sen får man aldrig använda en bundbyrander i vredesmod eller för att sätta dit någon. Det gör att någon blir mycket intresserad av vem bundbyrander är och täckmanteln spricker. För det tredje, man får aldrig blanda ihop kärleksaffärer och bundbyranderism. Kvinnor tycks sakna förståelse för det komplexa konceptet som är en herrbundbyrander. Nej, jag är verkligen ingen herrbundbyrander. Nej.